Vi på Myrorna tar hand om kläder och prylar som du inte använder. Det har vi gjort i 120 år. Det säljer vi i våra butiker runt om i landet och till kunder utomlands. Överskottet från försäljningen gör att vi kan bidra till att människor som har det svårt kan äta sig mätta. Och få någonstans att sova. Dessutom kan många människor göra sin arbetspraktik hos oss. Idag får vi in i snitt 23 ton textil varje dag. På så sätt medverkar vi till att minska utsläppen av koldioxid flera gånger om. Vi måste stötta människor som har det svårt. Och vi måste minska slöseriet med jordens resurser. Håller du med? Handla i så fall second hand. Och lämna in sånt du inte använder.